Dagens ämne i Sparpodden är utbombade aktier, alltså aktier som tagit stryk på börsen. Men några av dem kanske har kvalitet därunder för att kunna vända den här trenden. Och dessutom kommer vi även prata om lite USA, teknikbolagen där och AI-trenden. För att göra det har jag en teknikinvesterare som har lång erfarenhet. Jag säger Varmt välkommen, Johan Roslund. Tack så mycket. Johan, vi har en hel del aktiecase att prata om. Det är precis det enda vi kommer att göra idag. Aktiecase. Normalt så har det ju varit techkillen som pratar om bolag i USA och det har väl kanske varit bra att ha de bolagen. Men vi ska fokusera mer på Sverige idag och de svenska bolagen som har fått en lägre värdering än kanske amerikanska peers. Berätta, USA, eller Sverige, varför går det så här? Det flera anledningar. Stora bolag har ju relativt sett gått bättre i den här nedgången. Vi ser ju att multiplarna har varit kanske för höga för småbolag de senaste åren när det har varit så mycket riskvilligt kapital. Ser man historiskt så har ju stora bolag haft ett brev de är mer stabila, bättre kassaflöden ofta. Så det här har vi reverserats. Jag tror närmast åren att det är intressant att eh, försöka hitta de här riktigt utbombade kvalitetsbolagen som är ledande i sina sektorer. Och I Sverige, alltså? Det är ofta det man kan bäst och har bäst koll. Jag fokuserar ju bara på, på Norden och, och USA. Eh, och när du, för vi kommer gå in på specifika aktiecase senare, eh, eller ganska snart. Men vad är det du exakt letar efter för att veta att det här utbombade bolaget är ett bolag av kvalitet det här är ett finläge och ett utbombat bolag som kanske ska vara utbombat för att det bara är dåligt. Det kan, ju vara, båda. Det kan ju vara antingen det ena eller det andra. Mm. När man pratar moden av alla utbombningar så är det ju finansieringsrisk. Alltså bolag som har stora lån och svaga kassaflöden. Så att De blir väl fortfarande rådet att hålla sig utanför för där kan det ju gå riktigt illa. Där kan du i värsta fall förlora hela insatsen. Det ser man i många småbolag som faktiskt har gått i konkurs eller, eller lagt ner nu senaste tiden. Eh, men jag skulle istället leta efter... Man tittar på, på produkterna, kassaflödet, ledning och ägare och framförallt hur ledning och ägare agerar. Alltså Köper de mer aktier? I vissa fall kan det ju vara svårt privatekonomiskt och framförallt vissa har ju, har ju redan rätt mycket aktier. Eh, så att eh, men det, det brukar vara ett väldigt bra tecken, Framförallt efter en, eh, en stor nedgång på en till synes dålig rapport. Om ledningen då köper ett mycket aktier kanske faktiskt är en botten i, i resultatet. Så eh, trots en dålig rapport, är det insynsköp, då är det väldigt positivt. Men eh, apropå just det här med insyn eh, och insynsköp. Det kommer ibland kritik att folk pratar om att det är ett insynsköp, okej, okay, men hur stort är insynsköpet? Alltså, om det är så att man har en lön på 150 000 i månaden och man har köpt aktier för 10 000. Det är ett insynsköp precis lika mycket som det är ett insynsköp att spendera en miljon på aktier. Men det är helt olika signalvärden. Mm. Hur värderar man eh, storleken? Ja, det brukar man ju se i aktiekursen. De köpen brukar inte göra någon effekt riktigt. Ibland kan det nästan vara negativt för aktiekursen. att det var... Man hade förväntat sig att en ny vd skulle göra ett väldigt stort aktieköp. Och så är det som du säger, att det... Eh, det är en del av årslönen efter skatt. Då, då börjar man bli lite misstänksam. Jag har fått veta att met, eh, SAS vd, Ankommande Världs, inte aktier i SAS. Det kanske var en signal på vad han tyckte och tänkte om bolaget. Förutom att han sa Precis. att han inte tror att det kommer att vara något värde kvar i aktien redan innan. Men eh, jag tycker vi drar inte ut på det. Vi går in på eh, första caset, Paradox. Mm. hade du med dig. Och det har hänt en hel del redan de eh, senaste dagarna. Mm. Det har hänt väldigt mycket. De hade ju först och främst väldigt många spelsläpp. Eh, man tog ju också en stor nedskrivning för ett spel som heter Lamp Lighters League som i aktiemarknadens ögon redan är, är passé. Jag tror att det, det pikade på 700 spelare samtidigt. Oj. Och det förstår man ju själv, Framförallt när om man har lagt över 300 miljoner så är det 700 personer som sitter och spelar samtidigt så är det, är det inte en bra, bra affär. Men Aktiemarknaden gillar ju när man tar stålbad, skriver av allt får en ren balansräkning. Ett bolag som kanske inte hade varit lika transparent hade väl försökt att mörka det här och kanske gjort en lite dold nedskrivning i nästa kvartal. Och så här. Men marknaden gillar att säga vad man gjorde fel, ta en stor nedskrivning. Fredrik Westin kan ju också hävda att det här, det här beslutet togs innan han var, kom tillbaka till vd-posten. Han sa ju också att man fortsatte med det här projektet för att man hade starka partners, bland annat Microsoft, där, som man ville eh, inte göra besvikna. Eh, men eh, den har ni liksom skrivit av, Lampradios League. Eh, samtidigt så kommer det nya DLCer. Men det stora är väl ändå Skyline 2? City Skylines, absolut. Förra spelet var väl sålt 12 miljoner ex. Eh, det är ett ganska dyrt spel, att alltså det kostar 59 dollar. Eh, så det kommer ge otroligt stora intäkter eh, det här kvartalet när det släpps. Historiken är ju att man, EA hade ju ett spel som hette SimCity som man lite tog över. och gjorde City Skylines gjorde det mer avancerat lite mer roligt för de som eh, verkligen det länge. Och Sen de släppte det här har ju faktiskt inte kommit någon, eh, någon riktig konkurrent. så att, eh, Det är ganska bra fundament i det här strategispelet. Att det finns inte så mycket konkurrenter. Eh, så att det, det, den kommer nog sälja riktigt bra. Sen är Sen En annan rolig detalj, eftersom man har tagit över lite den här serien av, av EA Det är att man eh, ska göra ett spel som liknar The Sims. Alltså inte när man bygger stan, utan när man tar hand om sina personer i stan. Eh, som släpps jag tror det nästa år som heter Life by you. Men Det hade inte jag koll på alls. Och då känns det som Jag brukar ha koll på Paradox hyfsat. Men eh, hur stort tror du att det kan bli? Som alltid så försöker ju Paradox också inte ta för stora risker. Eh, förutom det här Lamp Liders, som man la in väldigt mycket pengar. Så att Jag tror att man sakta men säkert kommer att liksom, bygga på det här spelet. så att Det kanske inte kommer vara jättestort från början. Det kommer nog kanske vara som de andra spelen, där man faktiskt ökar spelarantalet från där det släpps. Vanligt så brukar ett spel sälja mest i början och så dör det ut lite. Men Paradox, i flera av sina spel, så har man ju faktiskt fler spelare nu än när, när spelet en gång släpptes. Men eh, hur stor risk är det i Paradox kring Fredrik Väster? Och då menar jag, ifall han skulle tappa intresse eller något skulle hända. Nu har jag pratat med honom och han är rätt insisterande på att han inte kommer tappa intresse eh, i de kommande åren. Men hur mycket är det en person? Han var ju väldigt självsäker. Jag tror att det var intervju med dig där som jag hörde ehm, i början av året när han pratade om att de historiskt hade fått en del uppköpspropåer från stora spelbolag. Ja. Kanske var Microsoft, så här, man vet inte. Ehm, och att han då också hade en väldigt stark pipe. Och det har man ju sett i kurs, aktiekurserna att den har ju varit väldigt stabil när flera andra har, har tagit tagit mycket smällar. Ehm, han berättade ju också lite hur han täppade intresse, kanske var lite utarbetad och så där. Men jag tycker det känns som att han har kommit tillbaka med, med, med bra energi. Och vi får se om Citys 2 går bra också. så, så är Om så kan jag ju, eh, bekräfta att han eh, spelar ju definitivt sina egna spel eh, mycket. För eh, När jag pratar med honom så är det ju typ det enda vi pratar om. Eh, spelen. Noll om finans. Eh, så Det är lite uppfräschande med någon som älskar eh, och använder sina produkter. väldigt mycket. Men om man ser på gamingbolag så brukar det också vara den här risken att man kan lägga ner massa pengar på spel, ha hur mycket självsäkerhet som helst. Men det kan ju ändå slå fel. Det räcker ju med att Skylands 2 kommer ut och får jättedåliga recensioner, att det är buggigt eller så. Då är det en helt annan kalkyl. Nu säger jag inte att det är så, jag har ingen aning. Men hur stor det är, behöver man ju ta ett ordentligt riskpremie för att våga ta i gamingbolagen som är som Paradox. Liksom. I den storleken? Så man har en stor spelarbas. Det är lite att man bygger på ett existerande spel så blir ju risken väsentligt mindre. Sen, det, är klart, det finns alltid varningssignaler. Och en signal är ju att man skjuter på lansering. Eh, det har man gjort i City, och man har ju dessutom skjutit upp konsolversionen. till nästa år. Det är väl kanske ett varningstecken, eh, att man behöver fila lite mer på det. Eh, men jag tror ändå att det är ett ganska lågriskspel i sammanhanget. Brukar inte också de här uppskjutningarna vara mer regler än undantag? Jo. Det känns som, men det är som äh, ens ja. vänner som bygger om ett hus. Det blir alltid dyrare och det tar alltid längre tid. <laughs> ja, men så kan det vara. Jag kommer ihåg, för ihåg, det, det, det jag tänkte på var ju att det fanns ju det här polska bolaget, cd Projekt som gjorde Cyberpunk, som var otroligt hajpat. Och så sjukt mycket backlash de fick när de släppte mm. det, där för att det var buggigt kanske borde ha skjutit upp det en gång till. Mm. Men den risken tror du inte riktigt är här i Paradox? Då. Nej, jag tror inte det. Och sen så, Det finns ju andra risker. Man såg ju bara det i Starbreeds Payday 3-lansering här. Att Det var en extern mjukvara för att matcha spelare som inte funkade. Man, man ja, förlorade nästan hela första eh, veckan eh, och säkert eh, flera miljoner intäkter på grund av det. Tufft. Eh, men vi ska inte fastna i eh, Paradox eh, för mycket. Du har ju fler eh, case du har med eh, Vilket case vill du ta härnäst? Eh, frågan är om vi ska gå lite ifrån tech och, och gå över till medtech. Yes. Eh, det är egentligen ett område som jag har specialiserat mig så mycket på tidigare. Men jag tycker att många bolag har gått ner otroligt mycket men är världsledande i sina nischer. Så Bolag som Synthetic MR, Menti, C-Rad på Stockholmsbörsen tycker jag är spännande. De är rätt små. Alla har väl ett börsvärde runt eller under en miljard. Så ganska hög risk. Men det bolaget jag tänkte ta upp är Vimjan. Som jag har noll koll på. Nej, och Vimjan gjorde en direktnotering. Så att De gav inte ut några egna aktier. Och De gjorde det när alla andra gick till börsen. Jag tror Samma vecka gick Desenio till börsen. Det var liksom IPO-peaken. Men det Vimjan gör det är ett medtechbolag bara riktat mot djur. Så att de gör Deras största produkter är allergimediciner till hundar. Tydligen så är hundar väldigt allergiska. Var sjätte hund har, har en allergi. Men bara var tjugonde hund behandlas för allergi. Så att det, är en, det är en stor och växande marknad. Sen gör de gör implantat. De har också 5 000 veterinärkliniker som de hjälper med inköp. och sådär. Men det som är spännande tycker jag är att aktien har gått ner 75 sen IPO. Bolaget är jättelönsamt, 30 ebitda-marginal. Växer organiskt tvåsiffrigt och värderas till ungefär 10 gånger rörelseresultatet. Kassaflödet då? Kassaflödet är helt okej okay skulle jag säga. Det beror på, de har gjort väldigt mycket förvärv historiskt. Nu har de backat tillbaka och då kan man öka lönsamheten. Och, och minska rörelsekapitalbindningen. Uh, och det här är då, hur skulle du kalla det här för? Är det ett tillväxtcase eller är det ett värdecase? Ja, men det är en blandning och det är det där som är det fina. Det blir nästan lite lite garp, lite growth at a reasonable price. Uh, tittar man på de stora amerikanska uh, liksom de bästa bolagen i sektorn, uh, Soetis och uh, Idex Laboratory, så ligger de på ungefär samma rörelsemarginal, uh, lite högre. Men De värderas då till 30 gånger så att Du har en låg värdering, du har världsledande produkter. Deras implantat till hundar och hästar och så är, har de högst marknadsandel i världen på. Så att det är både värdering, ett, en, en spännande nisch och ett välskött bolag. Och största ägaren det här är lite roligt. Eh, är ju Fidelio, som är en, en fond som bland annat Fredrik Lundbergs dotter eh, är storägare i. Och De äger över 50 mm -hmm. och Då kan man tänka att riska betala, ja, men det är farligt, de kommer sälja. Men de har gjort precis tvärtom. De la in, eh, jag tror, de la gjorde en nyemission, då tog de halva nyemissionen. Eh, de blockade ut och köpte nästan hela Handelsbanken fonders post här för, för några veckor sedan. Så att De istället ökar sitt innehav. Så det är liksom på temat insiderköp så, så är det en bra, en bra signal. Tänker du dig att man eh, kommer få utdelning eller är det här fortfarande så att de behöver kapitalet för att eh, öka på eh, tillväxten? Det är ju fortfarande ett serieförvärvarbolag även om serieförvärvare är lite ett skällsord i, i dagens klimat. Men de, eftersom de har distribution till 15 000 så när de köper upp andra bolag så kan de direkt nå en, mass, en världsmarknad. Eh, det är ungefär hälften av försäljningen är i USA. Så det är fortfarande väldigt spännande förvärv, som de kan göra. så jag tror inte de kommer dela ut pengar. Eh, jag tror det längre målet är att sälja bolaget. som man gjorde med... De startade också en veterinärkedja, eh, Fidelio Capital som de sålde till eh, Mars-familjen, alltså de som gör Mars-godiset. Eh, och det ryktas att Anikura, som de heter, har såldes för 2 miljarder dollar. Ja, det var ju... Eh, men det hade jag jag har hade noll koll på det här, verkligen. Men om man eh, kikar på uppköp... Eh, det, de är en ser och så vidare men finns det möjlighet att de själva blir uppköpta? Om de är ändå utbombade i en intressant bransch, det finns andra eh, aktörer... inom den här nischen som är större? Men det, tror jag, det tror jag är Fidelios plan, att på några års sikt eh, bygga, bygga ett så stort landsambolag som möjligt och sen så sälja till någon, eh, antingen ett internationellt p bolag någon, eh, något family office eller eh, några av de här amerikanska spelarna. Apropå er förvärvare, det är ju utskällt som tusan. Men är det egentligen inte nu som är det bästa läget att börja förvärva? Nu när allting är utbombat. Och då hade Jag ju med Torsten Jansson för inte jättelänge sedan med New Wave. Och han var liksom inne på att ja, de kikar alltid. Och det är lättare nu än vad det var för några år sedan. Eh, det borde det inte vara samma här? Att, eh, det behöver inte vara just det här caset. Utan det finns ju andra case som har möjlighet att förvärva. Mm. Sitter man på en nettokassa är det ju perfekt läge. Sitter man med nettoskuld så skulle ju dels banker och obligationsägare straffa en, men även Aktiemarknaden skulle inte bli glad om att säga att man har redan har tre gånger rörelseresultatet i skuld. och då skulle eh, öka det så, så är det big no, no i den här marknaden. Det är väl i så fall om man kan finansiera det med en equityinvestering eller att man gör ett perfekt finansieringsupplägg där man kanske nästan inte betalar något för förvärvet, utan man gör det som en earn -out och delar på risken. framöver. Men Jag kan ta två exempel på bolag som faktiskt sitter på stora nettokasser och kan, kan göra förvärv. Eh, och det ena är Eastnine, eh, som köper fastigheter i Baltikum och det. Polen. Eh, och det andra är EG7, när vi är på gamingbranschen som har ju haft en stor hit med My singing monster. Som har genererat massa kassaflöde. Så de sitter väl på en halv miljard i eh, kassa. Så, så De ska göra återköp och de ska göra utdelning, men de kan också antingen förlägga spel eller göra... Och om man vänder på kontinent då. I USA har vi ju, alltså det här har ju varit ett stående tema, men Microsoft, Apple, Google, alla har ju enorma kassor. Eh, och kanske framförallt typ Alphabet och Google. Alltså. Vad gör de med den här kassan? Om inte de ska förvärva i det här läget, när 17 ska de förvärva någonting? Och annars, vad ska de göra med pengarna? Det som är lite roligt i den här marknaden är att det börjar tycka ganska bra ränta när man har 4-5 ränta bara på det är ju ganska trevligt för dem att sitta på kassan nu. Nej men annars, De gör ju stora återköp. De investerar, om vi tar då Alphabet som exempel, de investerar jättemycket i Google Cloud. Eh, de har dragit ner på en hel del förlustprojekt. Eh, ett de är inne på, gaming, är ju deras eh, Cloud Gaming-verksamhet Stadia som de helt enkelt la ner. Eh, så att de, de vill nog vara någonstans Sen så ser man ju att de de får ju ständigt miljard euro botar, äh, böter från äh, EU till exempel, för olika typer av... Men är inte i vid det här laget en del av verksamheten? Det känns som det. Ja. det är liksom inte Aktiemarknaden spästa, men... har lite slutat bryta sig. Man får nästan kanske äh, räkna in det i, i värderingen. Och, äh, på tal om, du nämnde cloud gaming. Äh, jag har ju testat Nvidia GeForce Now, deras äh, gaming-tjänst som gör att jag kan ta några av mina Steam-spel, bland annat Paradox-spelen som jag spelar och ha en riktigt skruttig dator och ändå få jättebra performance för att jag har bra internetuppkoppling. Är det här framtiden och är den Nvidia som är liksom på första tjing på att bli den mest lyckade inom cloud gaming? Jag tror absolut att det är framtiden. Det fina är ju att du egentligen bara behöver en skärm och en internetuppkoppling och så kan du köra det på sikt vilket gör att man inte behöver uppdatera sin egen hårdvara. Hela tiden. Eh, så att, och det är både ett miljömässig grej också, att man slipper köpa nya moderkort och processorer. och allt sånt där. Jag vill också hävda att har man redan en dator mm. så att man inte behöver göra ny, inköp så är det här betydligt billigare för mig som privatperson. Ja. Att ha den här det är inte dyrt. 100 kronor i månaden. Tror jag. Ja, men, typ, ännu lägre om man har längre eh, bindningstid. Mm. Och, då får jag en riktigt bra performance. Ja. Gaming-datorn är inte billigt. Ja. Det är sjukt dyrt att köpa en egen. Ja. Så att, äh, ja. och det jag har gjort helt rätt. det är att Man inte har försökt bygga den här spelbutiken som Stadia eh, gjorde och som Epic, som jag Fortnite gör. Det kostar ju extremt mycket att försöka få ensamrätt på spel. Så De har liksom jackat in i alla olika spelbutiker, inklusive Steam och Epic. och sådär. Så att de är liksom, teknikleverantören men man behöver inte köpa spelen därifrån. Och blir det inte bättre utilization? Alltså om jag har en gamingdator så kan jag bara använda den själv när jag kan. Men här, eh, så, eftersom det är globalt, folk lever i olika tidszoner och har olika tid, så sammansätter man om samma hårdvara som en Nvidia levererar fast. Men samtidigt som jag säger detta så upplever jag ju att det är 0 procent fokus på Nvidia GeForce Now när det kommer till Nvidia. Utan fokus är ju på AI och mm. det har vi väl varit inne på lite grann. att Det är en, en het aktie. Minst sagt, jag är upp 300 på ett år och då är det inte ens inklusive dollareffekten om man är svensk, svensk investerare. Nej, men Nvidia hade ju så många intressanta play för några år sedan där flera kunde spela ut väl. Det var krypto, det var gaming, det var självkörande bilar det var AI, det var digital twins. Och AI har ju helt tagit över narrativet. Det är högt värderat. Vi pratar om 50 gånger vinsten något år ut. Men det är ju den ledande aktören. AMD får ju inte, får inte fram tillräckligt bra tillräckligt snabbt. Och det finns ett enormt behov. Man ser, bara, man ser ju nästan alla stora bolag och vill implementera AI i någon form. Och Jag kan inte låta bli men eh, Arms då, de som kom in ganska nyligen. Eh, de är rätt stora fast inom eh, mobil och annat. Eh, vad tycker du om dem? Värdering och sånt. De gör ju mycket till Nvidia också. De designar ja. ju processorer. Eh, så att de är ju stora leverantörer till app till Google, till Alphabet. När man tar fram egna chip så behöver man inte designa dem själv, utan man bara har en färdig ritning. Så det är ett jätteduktigt bolag. Sen så, värderingen. Det var ju bra timing att sätta dem på börsen nu. Så värderingen är ju, är ju hyfsat hög. Så jag skulle nog avvakta eh, ARM. Du avvaktar ARM. Eh, du har fortfarande kvar en, video. en liten, jag har skalat av lite under tiden. och jag tror att vill man komma in i sektorn, fast lite billigare, då är det, då är det bolag som AND kanske ASM eller Holland som gör själva eh, eh, maskinerna för att ta fram kretskort. Men säger man inte inom techbranschen att det finns ingen nummer två? Att man ska ta den som är bäst och att de tar hela marknaden och får alla eh, skalfördelar? Ska man gå på en det som är nummer två? Det stämmer, man ska gå på den bästa. Men det, nästan alla stora vill ha dual sourcing. Man vill inte vara beroende av en aktör. Nvidia kommer inte kunna få fram eh, mängden chip. Det kommer också behövas flera olika chip. Till exempel nu när man har tagit fram alla de här Large Language eh, Models. Eh, när man har tränat dem och istället ska eh, ta ut eh, information. Då är det inte lika mycket GPU utan då är det ganska mycket processorer som behövs också. Och där, är ju Nvidia, eh, där är ju AMD väldigt starka. Nvidia har tagit fram en, en ny produkt där man kombinerar en, en, ett grafikkort och en processor som man kan använda för AI. Eh, men det kommer finnas mycket applikationer för AND också. Och när det kommer till eh, gaming så har ju Microsoft sin eh, Game Pass som de fortsätter eh, satsa stenhårt på. Eh, hur är läget i eh, Microsoft och det känns som de tuffar på oavsett tid för alla behöver deras produkter förr eller senare hela tiden. Ja, men Det stämmer. Microsoft är ju lite lågrisk-playet i big tech-sektorn. Ändå inte dålig avkastning. 40 på ett år. Precis lika mycket som Alphabet faktiskt. Men det Microsoft har som är intressant är ju att man, kan, man har ju alla företagskunder. Alla har ju Office 365 eller gamla Office-paketet. Och man kan bandla det med ganska intressanta AI-tjänster. De har ju börjat sälja sin Copilot eh, nu som kostar 30 dollar per anställd per månad. Eh, och Det är egentligen AI-funktioner som man får in direkt i Word, direkt i PowerPoint, direkt i Excel. Som liksom snabbar på arbetet. Eh, så den är ju en ny miljard eh, omsättningspotential för, för Microsoft. Som man man får bara genom att liksom lägga till den här featuren. Berätta lite mer om det. Det låter ju otroligt intressant om de börjar lägga in mer tilläggstjänster som är användbara för arbetsplatser. För de har ju ett otroligt nätverk redan. Mm. Och Det är det jag tror, de riktiga vinnarna på AI är de som redan har kundkontakten och säkerheten och allting runt omkring. Jag tror Många stora bolag är lite rädda för att använda de här open source-modellerna. och skicka in egen data utan Då vill man hellre gå till Microsoft eller Salesforce och låta dem processera datan och sen så ge den funktionaliteten. Och nu så har du två bolag. Mm. Microsoft, som vi nu pratat om men du nämnde också Salesforce. Är inte de en lite mer pure play på just den här sektorn? De har ju älskat eh, all typ av dataanalys eh, historiskt och byggt sin egna Einstein redan innan det var stort med, med AI. Det de tycker väldigt hårt på det är... just Det här att när du har, för det är ett CRM-system för alla kunduppgifter. och Det är ju väldigt mycket regler hur man får behandla kunduppgifter. Vet vi alla, med alla De här och så. Så att de gör så att företag kan använda AI på ett smart sätt, segmentera och så vidare men man gör det i en säker miljö så att man inte behöver vara rädd för läckage. Kära lyssnare, tittare! Nu lanserar Nordnet en ny fond. Nordnet Global Index 125. Och Global index är för att det är en global indexfond men 125 är för att den är en hävstång på 1,25. Och Det här innebär, som andra globala indexfonder, att man får en global exponering. Massa olika branscher. Väl diversifierat. Skillnaden mot andra globala indexfonder är att när indexet går ner går den här fonden ner ännu mer. Men när indexet går upp, så går den här fonden upp mer än indexet. Och det här passar dig som vill vara långsiktig och tror på att börsen över tid kommer att gå upp. Om du tycker allt det här låter bekant, så är det för att du tänker på AP7 Sofa aktiefond den miljontals svenskar har i sin premiepension, som också är en globalfond med hävstång normalt på 1,25. Och det är faktiskt så att den här Nordnet Global Index 725 är ju inspirerad av AP7 Sofa aktiefond. Och i och med att det är hävstång så innebär det att man har en viss belåning som man betalar ränta på. Det här sker automatiskt i fonden. Sen är det bara 0,4% i fondavgift. Fonden hittar du på norden.se eller i appen. Lycka till! Om vi går tillbaka till Sverige då. Vi har ju som sagt många Bolag som har varit lite utbombade, speciellt på småbolagen och så. Finns det någonting som du tycker, inte inom medtech utan inom say, AI eller chiptillverkning eller annat som du tycker är intressant nu i Sverige? Jag skulle säga att det är ganska svårt att hitta den typen av bolag i Sverige. Eh, visst, det finns många som använder applikationen, men det är ju ingen som är riktigt deep tech inom eh, inom AI, eh, tyvärr. N Närmast även de vi, vi nämnde just där i, i Holland med ASML. Men det är ju ett otroligt stort bolag. Eh, ett annat bolag som jag tycker är spännande när vi pratar eh, Holland som vi nämnde lite innan också, det är ju Adyen som eh, håller på med betalningar har H&M till exempel, som kund. Om, vi kunde, om du kunde skriva om 300 i Nvidia så kan man inte göra den glädjeskuttet när man pratar om det här igen. för Herregud, vad den kursen har tagit stryk sen rapporten. Man ser en effekt av ett högt värderat bolag som börjar, i alla fall på pappret, gå lite sämre. Och då så, Det är inte bara stora fondflöden som ska ut. Man får också stora hedgefonder som börjar blanka. Så Adyen kom med en lite sämre rapport än väntat. Den värderas för ungefär till 70 gånger vinsten, så väldigt högt värderad. Man, man hjälper ju som sagt stora bolag internationellt med betalningar och där är man världsledande för man har liksom byggt en plattform. Alla deras konkurrenter har förvärvat i massa. Och så. Och nu när det är sämre tider så vill ju alla ta marknadsandelar så bland annat Stripe i USA som också är en sån här betal- Eh, leverantörer. Lite som, man kan jämföra lite som med Klarna, Klarna Checkout. Den typen. Men Klarna Checkout är mer liksom ett betalningssätt. Adyen är lite ett layer. Runt omkring. runt liksom, ja. Betalningar är alltid svårt att, att förklara. Eh, och Jag är inte eh, superinsatt heller, eh, men det finns väldigt många layers. Men Det som gör Adyen så himla intressant... Dels där du sa, stor kursning och jag tror De gick ner 30 på rapporten. De gick väl ner 30 till månaden efter. Ja. Så att vi pratar betydligt lägre värdering nu. Men det är ett otroligt imponerande bolag. Så att de började ju När alla andra stora techbolag började dra ner på folk för ett år sedan så började de istället plocka upp och anställa de bästa programmerarna här som fick lämna sina jobb. Så att det är ett otroligt spännande bolag på sikt. Tycker jag. Men tycker du värderingen är mer rimlig nu? För Den är fortfarande hög, om man jämför med vad man normalt brukar tycka är en rimlig värdering. Precis. Om man slashar estimaten lite också så kanske vi pratar om 30–40 gånger vinsten nu. Men då ska man också veta att de, de är väldigt konservativa på balansräkningen så de aktiverar inte särskilt mycket kostnader. Så att det, ska, det ska värderas högt. Det är lite som Paradox. Värderas alltid högt, men är ett väldigt välskött bolag med en låg risk affärsmodell jämfört med konkurrenter. Okej, okay, men då har vi Adyen och vi pratar om det här husdjursbolaget. Så det känns som du har fler utbommade bolag du skulle kunna ta upp om du vill. Men det känns som många bolag bara tuggar ner varje dag ja. på den här typen av börs. När amerikanska långräntorna går upp. Man ser det bli räntehöjningar från Riksbanken på Svenska, svenska småsparare både tar ut ur småbolagsfonder och börjar sälja enskilda aktier för att ha råd med räntebetalningar. Och liknande. Eh, man kan väl ta ett exempel som vi, vi just nämnde, där med EG7 som har varit ett spelbolag med, med lite skamfilat rykte men som nu har en, en ny ledning. Eh, som kanske inte har varit helt transparenta historiskt men man hade en kapitalmarknadsdag nu när man eh, målade upp lite nya, nya för strategin bolaget. Det här är ett bolag som värderas till 2-3 till gånger rörelseresultatet. Man har nettokassa som sagt som är väl, börjar väl nästan bli nästan halva börsvärdet. Kanske en tredjedel av börsvärdet. Kommer börja göra återköp eh, nu i Q4. Eh, så det är väl en sån där aktie som på pappret i alla fall så ser det för billigt ut. Men spel är ju svårt. De har ju en stor titel där som, som man är lite rädd för att de ska tappa intäkter på det här mobilspelet. I Europa så finns det ju fler gamingbolag som har haft det tufft. Jag tänker på Ubisoft. Är det ett sorgebarn utan, utan möjlighet att ta sig ur det? Hur, hur ser man på Ubisoft? Det finns ju så otroligt många bolag. I Europa som har gått dåligt. Så finns det ju en uppsjö. Alltså Frontier tänkte jag på direkt, också i, i England. som är 70-70 Ubisoft har ju otroligt starka titlar. De är ju lite i den genren som Embracer är. att Man är inte man är inte de riktigt stora och, men man liksom försöker göra AAA, eh, alltså de riktigt dyra spelen. Och där blir ju en stor risk för dels förseningar som vi var inne på, men också att det säljer sämre än förväntat. Och då När man har lagt eh, flera, flera hundra miljoner, kanske till och med nån miljard kronor på ett spel så, så blir det ganska slagigt för kursen. Eh, Ubisoft har kommit ner mycket. De, får ju också, de gjorde en lite intressant affär med, med Microsoft. Där för att Microsoft skulle få köpa Activision så tar eh, Activision över streamingrättigheterna streaming -rättigheterna för, för deras spelportfölj. Eh, så Det kan, det kan nog bli, bli intressant framöver. Men det är inte en upphovskandidat för till exempel ett Sony eller eh, Microsoft? Microsoft har svårt att förvärva. Ja, nu Exakt, äh, nu är det nog svårt att få igenom ett stort gamingförvärv till. Eh, jag tror att De har en ganska stark ägarfamilj, Ubisoft i familjen Sen så har ju Tencent köpt in sig. dessutom. Mer? Eh, de... Eh, jag kommer inte riktigt ihåg. Jag tror att de både direkt både äger men kanske även i eh, grundarnas ägarbolag. Men det där gör ju att det blir lite rörigt. I och för sig är ju Tencent även storägare i, i Paradox. Ja. Så att de är ju, de är ju väldigt många börsnoterade bolag. Och eh, lite intressant på just eh, Tencent är att eh, det är inte lätt att köpa huvudaktien. Men det är ju många som köper den via Process där man får en substansrabatt mot eh, bara Tencent och eh, massa bolag på köpet. Ja. Eh, investeringsbolag då. Men okej, okay, då har vi varit i eh, gamingbolag eh, här. och Du har ju nämnt det lite grann, Embracer. Eh, det är också utbommat, men det är också en serieförvärvare. Och då har vi pratat om att en, de har inte en jättestor nettokassa direkt. Eh, så att det, det kanske finns anledningar. Vad säger vi om Embracer? Det är en populär småbolagsaktie. Otroligt populär. De fick ju på sig ganska mycket skuldsättning när man köpte det här brädspelsbolaget Asmodi. Och Det här har blivit ganska problematiskt när flera titlar inte har gått så bra. Det är ju stor risk i spelutveckling. Men nu har man ju faktiskt haft två titlar som har gått väldigt bra Remnant och Dead Island, som kommer in i den här rapporten. Som kommer. Sen var man ju faktiskt publisher på Payday. Och där, även om inte den gick superbra, så får man, ju i, alla fall, man får i första hand tillbaka ofta eh, det man har lagt ut som, som publisher. Så att de, de kommer nog ha ganska bra kassaflöde i det här kvartalet. Sen för att nå sitt... Eh, de ska ju dra ner nettoskulden till, till 8 miljarder. De har räknat baklänges måste de ju faktiskt stä, sälja en ganska stor bit om det ska hända. Och eh, Den amerikanska borderlands studion eh, ryktas det är ute till försäljning. Så vi får se lite om de, de lyckas sälja den till ett okej okay pris. Då pratas det om att Take-Two, som, som är publisher av Borderlands, ska köpa den. Så att det faller de här bitarna på plats så kan det nog bli ett intressant läge i Embracer-aktien. Men lyckas man inte komma ner i skuldsättning om man har fler titlar som går så där, eller förseningar så, så blir nettoskulden ganska jobbig. För det... Det har ju varit många besvikelser på vägen det här året. Mm. Det här är ett bolag som har, jag inte gått sämst, då, men gått riktigt illa. De hade den här saudi-grejen som inte blev av, och det var några miljarder på det. Hur, vad krävs för att vända sentimentet? Då? Jag fattar att det finns några fundamenta och det, det hänger där och så. Men vad krävs för att vända den överhängande negativa trenden? Jag tror att Man måste komma ner i nettoskuldsättning. Man måste visa att man inte bara är duktig på att förvärva göra bra där, utan även på att dra ner risk, sälja, konsolidera. Och det gör man ju lite intressant när man tar eh, Matthew Cars som tidigare satt i styrelsen och var med och grundade Saber. Han är ju någon slags CEO nu och ska eh, lägga ner studios. Han har också köpt aktier för flera hundra miljoner kronor till. förutom det han redan det ägde. Kanske en framtida vd-kandidat. Kanske bättre att Lars blir lite mer strategisk och man har en eh, lite starkare operationell kraft. Eh, så Det tycker jag skulle vara viktiga pusselbitar, att, verkligen se att man, man konsoliderar ihop det mer. Problemet är att man har köpt en massa studior som man troligtvis kommer behöva lägga ner. Och det, det blir ju stora avskrivningar. så att det, Balansräkningen kommer nog behöva dras ner ganska mycket både på tillgångssidan och skuldsidan. Men en sak jag tänker på med de här förvärvarna och det här, det här gäller inte bara Embracer och så. Det känns som, de har ju tagit mycket stryk på grund av att räntan har gått upp. Men kan det ha kommit som en så stor chock för hela marknaden att räntan kan gå upp? Jag fattar att den har gått upp kanske mer än vad folk hade trott, men var, var, var planen för de här bolagen att det aldrig skulle bli någon räntehöjning? Hur kunde man inte ha tagit höjd för det här? Det känns ju inte som att det är no något... Jag tror generellt, när alla bolag gör, prognoser, och när analytiker gör sina prognoser så gör man ju aldrig någon hack i kurvan. utan Man, liksom, man ofta lägger ofta en liksom tillväxt som en så här fin hockeyklubba som fortsätter i, i evigheten. Så att jag tror att väldigt, det var nog inga bolag som riktigt var beredda. Jag skulle ju nästan säga att det kanske bara är riktiga personer som har varit med riktigt länge. Ta Fredrik Lundberg som vi nämnde tidigare. Hans Huvudstaden har ju nästan aldrig haft någon... Eh, stor belåning. De, jag tror de har här 20 procents där och blev otroligt häcklad när alla andra växte otroligt kraftigt och tog lån. Eh, men nu är det ett bolag som ju faktiskt ett har gått upp i fastighetskrisen. för att De har kunnat indexera upp hyror, men de har inte haft så mycket lån. Så att räntorna inte dragit iväg. Så att jag tror att alla som var lite, bara hade sett den nya, nya lågräntemiljön de trodde nog att det skulle vara för men det gäller inte det typ hela marknaden? För Det känns ju inte som folk skrek på nettoskuldsättningen i Embracer eller för den delen många andra ser det förvärvare för bara ett och ett och halvt år sedan. Nej. Dels kostade det ju nästan ingenting. Man hade ju nästan ingen räntekostnad. Och sen, så de, sen så fick man ju uppskattning från aktiemarknaden att aktien steg när man gjorde förvärv, och det är klart då, då fortsätter man göra det. <laughs> och Sen så sitter man med massa förvärv och vet inte vad man ska jag göra med allihopa, för eh, när de ska lägga ner då är det ju en nedskrivning och då minskar tillgångarna. Och då blir det ju... Ja, eh, på, eh, som avslutning på det, om eh, du tar med dig, vad är det viktigaste du tror kommer att hända kommande kvartalet inom de här, tar vi gamingbolagen, vad är det investerat i här på mest? Är det pipelinen eller är det spelar som redan är ute nu? Eller är det att eh, inte göra förvärv och, eh, konsolidera det man redan har? eller Vad kommer vara det viktigaste? Jag tror att det beror på vilket, vilket segment man är i. På de stora bolagen då tror jag det viktigaste är marknadssegmenten. Var går amerikanska tioårsräntan? Vad gör blankarna? Det är ju ganska stor andel kortat. Alltså, man har sålt aktieinbracer som man inte äger. Det tror jag kommer vara den stora effekten där. I mindre bolag då är det ganska, som har skuld då är Hur man kan hantera skuldsättningen, det tror jag kan slå väldigt mycket i kursen. Så kan man eh, ha några titlar som, eh, som drar in ganska bra med pengar så att man, man överlever helt enkelt. Och med de orden Johan så får vi säga tack för den här gången. Eh, vi har haft typ tio aktiecase, 40 minuter har gått så att det är väl vad är det? ett aktiecase var fjärde minut, vilket är en bra tempo. Spara på den tillbaka nästa vecka. Det får ni inte missa. På återseende. Tack, Johan. Tack!